Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog. Ja, då känner jag känner, hjärtligt välkomna till Glimt TV och vårt sport... Sporteftermiddag enkelt för 2019 här och första gästen idag är Andreas Jonasson, Karlstad bollklubb och fotboll pratar vi då. Välkommen! Tack så mycket! Det har varit ett speciellt år nu inom fotbollen här i Karlstad. Det har det ju sannerligen. Vi började som två olika klubbar och gjorde två bra år. Och nu är vi en. Och tanken är väl att vi ska göra ett ännu bättre 2020 då. Bägge lagen var ju med på slutet där. Kände lite grann på, på kval kanske. Ja, de började bäst, Karlstad eh, United, och eh, sen var vi med i toppen och sen så tappade vi lite så var United med där på slutet, då, så de var väl närmast egentligen. Eh, så att eh, det, det krävs inte jättemycket för att, ta, för att skulle kunna ta den där kvalplatsen. Men en serie lång, 30 matcher, och vi höll inte ända, ända in i, i kaklet tyvärr. Alltid svårt att vinna en serie gör ja, det är alltid jättesvårt, det är mycket som ska klaffas. Sen var det ju Akropolis som var helt överlägsna. Men eh, andra platsen hade vi hängt på länge, slog eh, Umeå både borta hemma. Sen hade man lite sämre resultat och förlorade mot eh, eh, bottenlagen. Så att, eh, vi kunde inte hålla den där jämna nivån som vi, som vi kanske hade behövt göra. Um, när det här började snackas om, hur tidigt var det egentligen som det började snackas om sammanslagning? nu väldigt sent. Vi hade ju ett derby som låg ganska sent. Och det var väl först efter det som som en grupp började prata med varandra. Och sen gick det ganska snabbt då. Tills beslutet kom. Mm, det har varit väldigt mycket direkt här nu då. Ja, rent logistiska saker också. Sen ska det byggas trupp och så ska det ena och andra berätta lite om processen som ni har startat. Oj, eh, ja det var det, det. är många processer som är igång samtidigt men det är väl klart att eh, sportgruppen den, den har ju fått eh, ta en hel, hel del för att eh, vi håller på med fotboll va, och, och vi måste få fotbollsspelare in i laget. Så att... De börjar ganska tidigt. Sen en bra vi... laga förutsättning? Ja, det måste vi ha. Sen Marknadsgruppen har vi också bildat en. Sen finns det en kansligrupp som, som jobbar med organisationen runt allt detta. Sen har vi en stor grupp inom med akademin och ungdomarna som också jobbar. Och, eh, sen kommer damlag till på det här också, som, där det också jobbas. Så att det är otroligt många grupper som är igång för att det här ska bli bra. Helt plötsligt blir klubben stor. Ja, det blir, vi, blir större. Större. vi blir större, fler lag, fler personer runt. Framför allt märker man det när man, när man jobbar med det här. Jag är ju, har ju varit egentligen den enda anställda och nu märker man ju att det finns bra mycket mer människor runt omkring. Så att det, det känns ganska kul. Är det många som har tänt till och vill vara med och hjälpa till? Då? Ja men det tycker jag. Eh, företag och näringsliv och, och sådär. Eh, det är ganska lätt att få, få börja prata fotboll med dem. Eh, sen så är det ett steg för dem att ta från att tycka att det är intressant till att faktiskt vara med i satsningen. Men vi hoppas att vi kan eh, övertyga dem. Nu mm, när vi sitter nu då, så är det en vecka kvar till jul här och vi går in i 2020. Va, hur ser du då på framtiden här när vi ska se ihop det här? Alltså det finns många, åren har, ju, inom har det varit, varit en del eh, ihopsammanslagningar och varje sammanslagning har väl inte f, eh, ja, varit jättepositiva, eller man har inte fått det som man egentligen var ute efter. så att Det som blir viktigt för oss är att, att, att vi måste göra det här riktigt, riktigt bra på, på alla håll som jag sa, och de grupperna och så som jag nämnde. Eh, det är inte bara eliten som, som vi ska samlas runt utan det är, det är en elitsatsning med helhet, eh, både med ungdomar, Eh, dam, herr, eh, akademi, våra samhällsprojekt. Eh, så att, och allt det där måste funka för att det ska bli bra. Så det krävs, eh, det krävs en jätteinsats eh, under 2020. Sen är det ju så här då att första året, tufft naturligtvis, nu ska klubbarna gå ihop. Spelare som har varit eh, konkurrenter ska samarbeta. Eh, olika, olika kulturer möts egentligen då i en och samma klubb. Så att, Ja, tanken är väl att vi ska försöka få till så att vi gör ett, ett minst lika bra år som förra året, år ett. Men gärna lite bättre. Och sen år och två, tre då är, ja, då är det ju superettan som, som vi strävar efter naturligtvis. Mm. Men det känns rätt positivt. Det har standard det är gamla Hertzhöga, det är gamla KBK det är med flera. Och det är fotbollen som ska regera lite grann här och kanske inte klubb för sig utan det är fotbollen i Karlstad. Ja, alltså det är det som vi strävar efter. Den här elitsatsningen, visst. Men Karlstad fotboll ska ju faktiskt vara Karlstads lag, där man ska samlas. De som blir duktiga på fotboll och vill någonting med sin fotboll, de ska spela i Karlstad fotboll till slut. Däremot så ska vi Låta de mindre klubbarna ha sina spelare så länge som möjligt tills man kanske är 15-16 år. Sen någonstans så, så ska de komma över till oss. Det är ju det som är tanken. Vi ska vara Karlstads lag. Mm. Men det här kan ju också förstärka hela fotbollen här med tanke på att de spelare som kommer in och tränar mer på den nivån så kanske faller ner tillbaka i andra lag och då, mm. då, då kommer det lite underifrån sen också. Jag tror vi kommer märka det redan nu för att nu, det är ju en trupp på, om vi slår ihop de två trupperna så kanske det var en 40-45 spelare. Mm. Och eh, av dem så kanske det är en 15, 16, 17 som kommer, som kommer vara med i den nya. Det innebär att det är ganska många spelare som då inte kommer att spela i Division 1-laget. Sen kommer några vara i, i Division 2-laget då som vi också har. men Det är många spelare som säkerligen kommer leta sig till, till andra klubbar såsom eh, FBK, eh, Hertsöga, eh, Kanske Skattkärr, kanske Ölme, kanske ja, de som, finns, här de som runt. finns runt omkring i regionen. Så att det stärker ju upp de lagen också. Mm. Ett lag i lite lättare och sen så är det ett division 2-lag där då som vi ska eh, akademi och sådär. Berätta lite om, om det laget och hur det kommer att jobba. Alltså, ta tanken är ju där att eh, vi kommer ha fem spelare i division 1-laget som, eh, som kan gå mellan division 2 och division 1. Man kan alltså spela en match på fredag i ena laget och sen spela match på söndag i andra laget, om det nu skulle vara så. Och då ska man eh, vara, vara född 98. Man ska vara ganska ung då för, för att kunna ha den möjligheten. Eh, vi vill att, att det ska kanske vara fem, sex stycken etablerade spelare i division 2-laget som ska vara kärnan eller någon det Men de andra också Lite eller? så, och sen så ska det vara lite yngre spelare då som, som, som också ska ha chansen att uh, kunna utvecklas där. Uh, sen kommer ju det också spelare från våra akademilag, uh, U19 språngbräda. Eh, Språngbrädan är ju då division 2-laget. Eh, som, som, ja, förhoppningsvis kanske de kan vara med och, och konkurrera i division 1-laget eller i, i ett superettanlag eh, om några år. Mm. Damlag också i Karlstad BK, med, eller i ja, fotbollen på det här sättet då? Ja, men det står ju ganska klart och tydligt i vår värdegrund att vi ska vara en klubb för alla. så att eh, när vi gjorde det här så, så vill vi också vara en klubb som, som är till för alla. Och därför vill vi också ha ett damlag. Så de kommer börja i division 4. Sen är också tanken då att vi ska börja bygga underifrån på det. Vi börjar väl med, med, med knattar. Och där har vi ju redan erbjudit tjej och killfotboll tidigare. Men vi har väl kanske inte lockat så mycket tjejer och nu hoppas vi att sex att och sjuåriga tjejer också kommer till oss så att de också kan bilda ett, ett lag när de blir åtta, nio år. Det har mm. ju ramlat in lite nyförvärv här och det kommer ramla in efterhand. Här är, eh, vad tänker du när du nämner laget? Det ska vara absolut vara en aspirant för att vinna den här division 1-serien? Vi måste tänka på att eh, årets division 1-serie kommer nog vara bland de eh, tuffaste eh, på flera, flera år. Det är ju tre superettan-lag som, som faktiskt trillar ner i, i division 1, som Bland annat Brommapojkarna då som har ganska stora ekonomiska muskler och en bra historik och sådär. Så det kommer bli tufft i år naturligtvis. Men, men de som bygger laget, ja det är väl klart att de bygger laget för eh, både lite kort sikt att göra resultat redan i år men, men framförallt eh, lång sikt och eh, ha spelare som är lokala eh, och, och sen kryddat med, med lite spelare utifrån förhoppningsvis som, som kanske inte är från regionen. Men man, man kollar nog eh, mycket regionalt här. Mm. Fotboll är ju världens största sport. Ja, men på en sida här då som ni kanske inte har klarat i för 1 år, det är ju att få dit publiken. Hur ska ni göra för att bli stans lag? Jag tänker Norsans lag, alla slag då? Va? Det är en jättesvår nöt att knäcka naturligtvis. Nu har vi ju, vad hade vi ungefär, 400-500 i snitt båda lagen. Eh, då, då är det nog ganska många som är, som är samma som att titta på de där. men Jag tror på något sätt kan vi bygga en, en trupp och få eh, ett slagkraftigt lag som också eh, att det blir lite nyhetens, nyhetens behag så är förhoppningen i alla fall att man kanske kan locka runt tusen de första matcherna. Och gör vi bra resultat så, så tror jag att det kan bli ännu mer. Sen måste vi ju snäppa upp det runt, runt matcherna. Det är inte fotbollen i sig som ska, som ska dra utan kanske arrangemanget som blir väldigt viktigt. Spelar vi dålig fotboll eventuellt och så ska de fortfarande komma tillbaks för att de, de tycker det varit, att det varit roligt att gå på, på fotbollen. Så, så min dröm är någonstans att man ska tycka att det är kul att ta med sig sin son eller dotter och verkligen få se på fotboll här i Karlstad. Det, det det nästan ryser lite i mig när jag, när jag säger det, men det, det vill vi göra och vi hoppas att vi kan få till det. Och det blir ett Ja, men det måste vi få. Får vi, får vi publiken så får vi näringslivet. Det är ju så det funkar. Mm. Om vi tittar, eh, Det är mycket saker som måste stämma in, men vad, du, vad vad är det viktigaste här för att ni ska eh, lyckas med det här under eh, 2020? Jag tror år ett blir det otroligt viktigt att, att vi sätter en, en, en gemensam kultur naturligtvis, att vi kommer ihop som förening. Att näringslivet förstår och att vi, att vi har en produkt också som näringslivet tycker om och gillar. Och att, att fotbollen på något sätt tar ytterligare ett steg här i Karlstad för att vi har ju inte genom åren i alla fall i modern tid inte kunnat attrahera så mycket företag och näringsliv och kommun som vi, som vi faktiskt behöver göra nu. Kommunen är ju, jobbar vi också, försöker vi jobba med och få med dem. Det tror jag också är viktigt att, att kommunen på något sätt går in i detta och visar att vi vill vara med och visa övriga näringslivet. Det, då, det att, är bra om ungdomarna spelar fotboll för kommunen också. Ja men så är det ju och, och vi jobbar ju också med en del sociala projekt. Eh, nattfotbollen som vi har då där vi lockar 100 ungdomar mellan 13 till 25 år varje fredagkväll. Och att de är hos oss eh, är ju en, blir ju en samhällsbesparing. Dels att de rör på sig men dels att de inte är på stan. och Det förebygger ju kriminalitet och eh, vi, vi, vi skapar mötesplatser för unga som, som ingen annan gör eh, på det sättet på fredagkvällar. Så att vi, vi gör nog mycket som kommunen också tycker är bra tror jag. Mm. Andreas Johansson, Jonasson, karl BK, tack för att du tog tid. Tack så mycket. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Facebook, och Instagram och ni missar väl inte att följa oss på vår Play-kanal, glimt.tv. Fungerar efter Talang på fredag och fungerar före Melodikrysset på lördag. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog.